Får du stanna hemma och vakta huset, gubben? Mm, är det det? Ja, tack. Varsågod. Du var en duktig kille. Du var en duktig kille och vakta huset. Jag vill snuffa på för. Mm, ses vi snart. Vi skulle komma tillbaka.
Oh, the booty box, empty. Oh, the empty, come in the box. Oh, jump up. Wait.